aktiva. För att tyvärr så leder såna här saker till att speciellt unga inte förlitar sig på politiken. De tror att det inte är det sättet att kunna åstadkomma någonting. Så att det är klart att det påverkar mig, speciellt när jag jobbar med barn och ungdomar. Så att det är en besvikelse på det sättet. Om en liten stund här i P3 Nyheter ska det handla om vilka som är de mest piratkopierade filmerna. Så ska det handla om övervakade mobilappar. Men först ska vi berätta att det har varit mycket debatt idag om en stor dansmusikfest i Norrköping som har fått ställas in för att de inte har råd att betala polisbevakningen. Lisa Linde Lindberg, vad handlar det här om? Ja, det här är ett exempel på de nya reglerna från Rikspolisstyrelsen som kom i våras. Okej, vad går reglerna ut på? Ja, det går ut på att alla evenemang som har ett inträde, som till exempel en festival, en fotbollsmatch, en fest, och som kräver en polisbevakning, där ska arrangören betala för poliskostnaderna. Hur mycket ska det kosta då? Det kostar 920 kronor per polis och per timme. Och det är polisen själva som bestämmer hur många poliser som behövs vid varje enskilt tillfälle. Polisen i Norrköping vill ju ha över 700 000 för att bevaka den här musikfesten Majestic. Pengar som arrangörerna som inte hade. Vid förra årets Majestic grep polisen ett 60-tal personer för bland annat narkotikabrott. Och polisen bedömer därför att de behöver vara lika många poliser på plats i år. Kostnaden blir 708 400 kronor, säger polisen Jan Mattsson. Precis en liknande tillställning skedde för ett år sedan. Då hade vi precis den här numerären. Varför behövs det så mycket poliser på just det här arrangemanget? Ja, det var runt ett 60-tal personer som fördes in. Och större delen av dem var ju misstänkta för narkotikabrott. Biljetterna till årets Majestic kostade 420 kronor för en vanlig biljett. Skulle arrangören lägga på poliskostnaden i biljetten skulle priset bli 700 kronor istället. Anders Gummesson är pressansvarig för huvudarrangören Stadium Arena. Det här kan ju inte ha kommit som en chock för er. Men vi tycker dock att för första väldigt kort varsel och det andra extremt höga kostnader. Vi kunde räkna ut det in. Vi fick inga siffror på vad den polisinsatsen kostade. För i fjol så greps cirka 60 personer för bland annat narkotikabrott. Jo, jag tror att det är så inte polisinsatsen. Betalt med det vi ifrågasätter så ska det behöva kosta 708 400 kronor för att vi ska kunna genomföra det här. Lisa, du har gjort av sig en hel del folk till dig om det här. Vad säger de? Ja, de som har ringt mig, de har köpt biljetter och är såklart besvikna och arga på att det här ställs in. Och tycker att polisen tar onödigt mycket betalt. Och en sa, tar polisen betalt bara för att jäklas med oss? Vi vill bara dansa och lyssna på musik. Jiran, vad säger våra lyssnare på webben? Ja, vi har fått ovanligt många reaktioner på det här idag. Och bara på ett par timmar har vi fått 150 kommentarer faktiskt. Okej. Vad tror du att det beror på? Å ena sidan så beror det på att folk är väldigt upprörda, precis som Lisa sa. Men de har också skrivit om vårt inslag på Majestics Facebook-sida. Vad skriver folk? En som heter David skriver till exempel: bara för att man lyssnar på Hardstyle så tror de att man tar droger. Vad är det för kränkning? Och en annan vanlig kommentar är att fester där just den här sortens musik spelas är ganska ovanliga. Så många där ute har sett fram emot det länge, skriver de. Och sen är det också ganska många som jämför Majestic med andra större festivaler och säger att de festivalerna kostar mycket mindre att bevaka.